Hej och välkomna till en ny vlogg här på min kanal. Jag är tillbaka i Paris och tänkte göra en liten Paris-vlogg. Idag är det den 3 december, det är fredag och jag har gjort mig i ordning. Jag har försökt filma en TikTok i en halvtimme, det går inte jättebra. Till mina 300 följare. Nu i eftermiddag tänkte jag och Vera gå till Jacquemus nyöppnade butik, eller jag vet inte vad man ska säga. Det är en pop-up som är i Paris i 2 dagar som är öppet 24/7 och den är helt rosa och man kan typ köpa väskor och lite andra grejer liksom genom att klicka, vad säger man, en automat. Det är en automat typ, en automatbutik med lite Jacquemus grejer och den är fett fin så vi vill gå dit och kolla på den eftersom den bara är där i 2 dagar. Dock så såg det ut att vara jättemycket kö på deras Instagram så att det är lite onice, men obviously kommer det vara 1000 människor som vill göra som vi och ta bilder och grejer. Så vi får se om vi drar dit eller om vi skippar det. Och sen ikväll så kommer min pojkväns föräldrar till Paris så att vi ska gå ut och äta middag på någon jättetrevlig restaurang tydligen. Och sen imorgon så vet jag inte riktigt vad vi skulle göra. På kvällen så ska jag hänga med Vera och hennes vår kompis som från gymnasiet som är här på besök och kanske gå ut. Och sen på söndag så har jag blivit bjuden till några kompisar på adventfirande så vi ska dricka glögg och grejer. Det ska bli så fint. Och jag fick några som frågade om jag kunde visa, bara göra julvloggar i Paris. Jag vet inte riktigt vad det innebär, men jag kan visa hur vi har julpyntat, eller hur jag har julpyntat, det är jag som har gjort allting. Det är inte superbra, vi har ju absolut ingenting, så att här har ni julgranen, vänta jag vänder kameran. Okej, nu är det ju ljust ute så man ser absolut inte hur mysigt det är, men vi har i alla fall en julgran med lite julgranskulor som jag köpte på Ikea och en liten ljusslinga. Vi vill köpa en till för den ser ganska fattig ut. Och så måste vi skaffa en liten stjärna för det behöver man ha. Nästa år kommer vi nog skaffa en större gran, men det här är första året som vi har en gran så vi visste inte riktigt hur den skulle passa in. Men vi har jättehögt i tak så vi hade verkligen kunnat ha en större. Sen så har jag köpt såna här och de får man fan kämpa efter att hitta i Paris för det är inte liksom lika, det är inte samma tradition som i Sverige. Så att det har jag köpt. Sen så har jag fyllt den här med lite julgranskulor för de som var över. Sen så har jag köpt en liten ett ljusträd. Jag har köpt såna här, vi ska göra pepparkakshus och de kan vi ha som dekoration. Ja, det är så vår lägenhet ser ut. Jag kan visa på kvällen när det ser mycket mysigare ut i alla fall. Men ja, så jag tänkte att ni får hänga med på en liten helgvlogg som börjar nu. Häng med! Så, nu är det ut på tur. Det regnar inte jättemycket just nu, vilket är väldigt skönt. Men jag har min lilla Bob här. Det heter Bob på franska, vilket jag har börjat säga nu. Men det har makes no sense. Det är ju en backpack. Men här ser jag en Bob. Så här är en Bob. Jag har bytt om, eller jag bytte tröja, satt på mig den här över. Och det här. Och ett paraply i jackfickan. Ready? Gud, det här kanske kommer bli en jättefail, men vi får se. Ni får hänga med. Oh my god, det står en kö. Det här blir kanske inte så värt. Vi abort mission. Vad gör? Är det här ungefär lika coolt? Ja, vadå? Om den här ser man inte att det är massa folk. Så. Ja, det ser man bara. Det ser kul ut. Pardon. Men det är ju coolt. Ja, det är coolt. Jag vill jättegärna gå förbi. Det är öppet alltså mitt i natten så man skulle kunna. Nej. 24. Ja, drink. Vi ska lägga ner imorgon. Ja. Vi får se. Det är svårt vi är. Barriär. De som vet, de vet. Ja. Det är för övrigt min bästa video någonsin. Men det är ingen som har sett den nästan. Kolla min festar med GEC video. Inte, vad heter det? Eller ni kan kolla på Storytime också. Men, vad heter det? Storytime. Men kolla på den vloggen också. Because it's pretty fun. Och vi festade med GEC. Det känns väldigt gammal fransk film. Jag går med paraplyet och låter honom gå i regnet. Det är alltså en hemlig restaurang som ligger på en bakgata där det inte finns någonting. Non, moi je vais.
Nu så har vi druckit en kopp kaffe och ska åka tunnelbana till 17 där vi ska äta lunch på något koreanskt ställe tror jag med Pauls föräldrar som är här. Nu kommer han och sjunger. Men i eftermiddag måste Paul jobba så då får de vara själva för att jag vill inte umgås med dem ensam. Det blir lite stelt. Men så att då vet jag inte vad jag ska hitta på. Och sen ikväll ska vi kanske till Violen först och ta ett glas och snacka lite. Och sen så går jag hem till Vera där vi ska dricka vin och ha det skoj. Och sen så kanske vi går ut någonstans. Dock alltså det här Jack Mus-grejen. Vi sa att vi kanske skulle prova att gå dit på natten. Men alltså det är lång kö klockan 3 på natten också. Det är helt absurt. Jag fattar inte hur folk pallar. Det är så här lite too much för att ta en Instagram-bild liksom. En annan grej man vill verkligen köpa någonting men... De har ju typ 3 grejer man kan köpa, 3 väskor. Eller en väska och en halsduk och någonting mer. Men jag hoppas att om vi går förbi liksom bara helt spontant och det är inte mycket folk, då kommer jag gå in. Men I doubt it. Men ja, ni får hänga med idag. Idag har jag inte smink på mig. Till skillnad från igår. Jag är helt röd och typ nyvaken. Vi gick till en bar igår efter restaurangen. Och restaurangen var så trevlig. Jag rekommenderar verkligen att gå dit. I farten. Jag har kommit hem, fixat mig i ordning och ska nu till Violen. Men jag kommer nog bara kunna stanna en timme för sen ska jag till Vera och träffa Vera och Siri. Och sen ska vi gå ut, tänkte vi, ikväll. Jag ser ut så här, verkligen supertråkig, inte alls party outfit. Ser ut som vad jag har på mig varje dag typ. Jag har min gröna Acne hoodie och min vintage Calvin Klein kappa. Och lite väska och boots, men de ser ni inte. Men jag tänkte att jag har ju lite fint smink i alla fall. Så att det ser ut lite som att jag är kul. I alla fall, I tried. Jag kan inte göra mer så här tyvärr. Alltså, juldekorationerna är så mycket fattigare här än i London var det så mycket mer och så mycket finare. De här är så jävla trashy. Paris steppat bryggen. Nu har jag köpt en liten flaska vin här precis bredvid. Fick till och med provsmaka. Lyx. Och nu ska jag ringa på här för att komma in. Och jag tror att de har ganska smart. Namnet är bara så här 3:e våningen till höger. Om jag hittar. Ja, 3:e med droit. Där ringer vi. Jag är först här. Eller förutom Violen då. Okej, nu är jag på språng igen. Nu ska jag ta metron till Vera och träffa Vera i Siri. Jag har druckit 3 glas vin redan, så att den här kvällen kan gå hur som helst. Klockan är inte 8 än, men vi får se. Så jag har köpt lite öl på vägen. Det regnar så mycket. Welcome till mig själv. Gud vad fint det är. Här på Vera. Här är Siri. Hej Siri. Här är mitt sovrum. Otroligt fint. Otroligt fräscht. Ovanligt. För en fransk lägenhet. Prova! Alltså, det var innan iPhone gjorde mitosis. Då är det såhär. Det här ska se såhär. Du tar upp bilden. Såhär! Det är så litet, det är helt sjukt. Ställde mig upp och bara, men gud, jag kom till, jag är ju liksom fast, jag kan inte dricka mig. Så då behövde jag tror jag gjorde såhär. Alltså att vara så den här dörren. Paris life. Det är såhär, den går inte att öppna. Här har man aldrig varit förut Vera. Ingen har sett den här stället förut. Är det vloggen? Är det vlogg? Då vill jag passa på att säga att jag är den nummer 1 kommenteraren. Kan någon annan kommentera på Steffi? Kommentera dina vlogs? Det är pinsamt att det alltid bara är Siri. Det är bara Siri jag som kommenterar. Inte okej. Okay. I know you're here. I know you're watching. Nu ska vi till Sinner se om vi kommer in. 3:e gången gilt. Vi har kommit in en gång. En av tre. Det är bra odds. 33%. Vi ser vad som händer. Är det samma jävla fitt inträdskille? Du sa 33 på samma sätt. Men gud, det är typ kö och det är Johan är där. Lägg ner. Woho!
Okej, jag är klar. Då säger jag godnatt från mig och min Happy Meal. Vi hörs imorgon. Oh, hej hörni. Hej och god morgon. Eller ja, klockan är 12. Det är så dåligt väder ute och min kille och hans föräldrar är och handlar för antingen lunch eller middag, jag vet inte vad. Antingen till lunch eller middag som vi tänkte laga hemma och sen ska vi gå ut och äta den andra. Men det är typ lunchtid nu och vi har ingen aning om vart vi skulle kunna gå. Så jag antar att vi äter hemma. Men det ösregnar och jag tycker väldigt synd om dem. Jag tycker också synd om mig själv för jag är bakis, men det är ju mitt fel, det är självförvållat. Men jag är så trött, jag hade verkligen bara velat ligga hemma och chilla hela dagen. Men i eftermiddag ska vi på glögg och som tur är det typ 3 minuter från mig som Vera och Stina bor. Så det är ju i alla fall skönt. Och det kommer bli jättemysigt tror jag. Men jag kanske inte kommer dricka någonting förutom glögg. I och för sig alkohol och glögg tror jag, men det blir något istället. Så, ja det är dagens planer. Men just nu ligger jag bara i soffan och kollar på TikToks typ. Så produktiv. Igår var vi i alla fall, först var jag hemma hos Violen, sen så var jag hemma hos Vera, sen så gick vi till Pauls bar, och sen så gick vi till Sinners, och så där träffade vi några random snubbar som verkligen inte ville att vi skulle gå hem, när för vi tänkte gå hem, vi var ashungriga så vi ville gå till Donken. De bara nej, vi måste fortsätta kvällen, vi ska till La Man och häng med typ. Så bokade vi en van och så åkte vi dit, det var skitkul i själva taxin, vi lyssnade på ABBA och grejer. Och sen när vi kom in på klubben så var det så här jättemycket folk som stod i kö och grejer. Så att man tycker man borde ju försökt stanna och låtsas ha kul. Men vi typ gick in där och bara, ja vi går hem nu. Så gick vi 3 minuter senare till Donken. Köpte en Happy Meal och sen gick jag hem. Så att det var min gårdagskväll, men det var ganska många stopp. Och det är liksom att man dricker på varje stopp blir väldigt mycket alkohol till slut. Men vi gick dock hem från klubben och det var typ så här en halvtimme. Så då har man ju blir lite piggare, men så det var min gårdag, men det var jättekul. Och då var det ut på tur. Jag bytte om till den här lilla gulliga tröjan som är, känns väldigt julig. Och så har jag, alltså det här är egentligen inte min stil med bucket hats, men eftersom att det regnar hela tiden så känner jag att better to be safe than sorry. Så ja, nu ska jag gå dit, det tar väl 2 minuter. Förlåt, det är dåligt ljus här. Nu har jag kommit hem. Det var så trevligt. Verkligen tack Vera och Stina för världens mysigaste andra advent. Och jag träffade massa trevliga människor som jag har känt sedan tidigare och nya. Nu ska vi äta lite pho. Och vi har kollat på, eller de har kollat på Formel 1 matchen. Det är kvällens planer. Gott. Hörrni, nu har det gått några dagar sedan sist jag vloggade. Det är faktiskt torsdag. Jag tror jag vloggade i söndags senast. Men istället för att avsluta vloggen i söndags så tänkte jag att ni får hänga med ikväll. För att idag är RIP sista gången som man kan gå ut och klubba i Paris. För imorgon så stänger nattklubbarna igen. Så det var kul så länge det var det. Men nu så stänger de ner för en månad. Men vi vet ju alla att det kommer bli mer än en månad. Tyvärr. Så min influenceragentur som jag har i Paris hade planerat att ha en julmiddag, nej en julfest ikväll. Så att ingenting som var så här, åh det är sista kvällen, utan de hade bestämt det här sedan långt tillbaka. Som jag och Freja skulle gå på och ska ta med oss några kompisar. Och nu blir det ju bara ännu roligare eftersom att det är sista gången som vi kan gå ut innan det stänger ner. För det är alltså ett event, eller jag vet inte vad det är för event, det är bara att typ de säger att det är deras kväll på en nattklubb. Så att nu sitter jag och debatterar om jag ska åka och träffa upp Freja och Vera klockan 5. Om jag ska möta upp dem och åka skridskor. Men alltså jag gillar typ inte att åka skridskor så mycket. Freja är ju superduktig på det och har varit konståkare, som man sa.
But I have not. Så att jag vet inte riktigt om jag bangar det eller inte. Det blir säkert jättekul, men vi får se. Jag hade ont i huvudet så jag tog en Alvedon nyss. Och nu känns det bättre, men jag vet inte, jag kanske borde chilla lite. Och sen så i alla fall ska vi hem till Freja, fixa ordning och dricka lite vin. Kanske gå till en bar, möta upp några andra och sen gå till den här klubben. Det är kvällens planer. Och innan jag får några hatkommentarer, för att det var mycket sånt där i början av Coco 2020 där. Var det 2020? Om allt vad man gjorde hit och dit och som var spritspridning och bla bla bla. Nu är det så att klubbarna är öppna ikväll. Så det är okej att gå och klubba. Imorgon stänger de. Vi är dubbelvaccinerade, ska snart ta tredje dosen. Tjingeling, för att man är tvungen att göra det här. Och vi vill bara ha en rolig kväll innan det blir fucking trist igen som vanligt här i Paris när allt bara stänger ner. Så istället kan ni väl fokusera er energi på alla i Sverige som tydligen fortfarande inte är vaccinerade, för att alla fick panik när det var så här: åh nej, man behöver visa pass för att få gå in på klubben. Man bara, ja, visa ditt fucking pass då. Hur kan du inte ha det? Det har gått typ ett år sedan, eller ett halvår för er i Sverige. De som inte är vaccinerade, shut the fuck up. Tack för mig. Ja, och jag har gjort mig i ordning. Jag börjar ta eyeliner väldigt ofta. Det är egentligen inte eyeliner, det är en svart ögonskugga som jag drar med en ögonbrynspenna. Så att, it's not perfect. Och sen så är den här toppen som är från Other Stories, som kom ut i butik typ förra veckan tror jag. Så tips. Och jag har en alldeles för liten BH under som jag köpte i USA 2015. Så att den mår topp, men det är den enda som jag tyckte passade med den här tröjan. Och till det har jag de här byxorna som också är typ 5-6 år gamla från Naked. Men det här irriterar mig så mycket. Jag kan inte stänga den här mer. Alltså den är liksom i sitt lilla knäppe och ändå så ser man dragkedjan. Jag typ funderar på att byta byxor bara för det, men jag har inga andra bra högmidjor eller svarta. Vilket problem. Okej, för mig är det nu någon timme senare, inte för er såklart, men som ni ser så gick jag inte och åkte skridskor för att jag pallade inte och hade ont i huvudet. Men nu mår jag bättre och ska åka till Freja. Fun fact, det här är faktiskt första gången i hela mitt liv som jag har på mig en body. Inte det lite otippat? Jag har liksom aldrig riktigt förstått grejen och jag typ förstår fortfarande inte grejen. Oh my god, det ser ut som någon... Vad gör han? Åh, han klappar en katt. Nej men gud vad gullig. Det är en katt som står på ett bord hos min granne som han står och klappar. Nej, jag har aldrig haft en body på mig. Och jag förstår inte riktigt grejen. Jag förstår inte varför man måste knäppa den i skrevet. Alltså det är bara så tidskrävande. Men är det bara för att man ska kunna stoppa in den i byxan? För det kan man väl göra med vanlig tröja också. Kan någon förklara för mig? Vad är skillnaden? Vad är grejen? Anyway. Min kille, jag pratade med honom i telefon och han bara, så har du så kul ikväll. Du kommer bli skitfull som du brukar bli och sen kommer hem klockan 3 på natten och prata jättehögt med en McDonald's. Så jag bara, ja. Det finns chanser för det. Final look för fräscht med tandkräm alltid på spegeln. Final look för utomhus obviously, för det är svinkallt. Så tog jag på mig en svart polo och min kavaj med ett litet skärp. Ser ut som att jag har lagt ner jättemycket tid. Vet du, jag har något. Mysigt. Ska jag äta pesto? Jag har inte slutat äta det här. Det är som att hela tiden är så här högstadiet gymnasiet. Det är verkligen en go-to. Ja. Hur var skridskorna? Det var jättebra. Fett jobbigt. Eller alltså, det är verkligen jag såg din video, den var skitfin. Men sen slutade du bara... Jag verkligen droppade i svett. Bra workout. Ja, faktiskt. Jag känner lite bubble. Vera kommer snart. Hej Vera! Är det dags igen? Är det dags igen? Jag får borsta mitt hår. Snälla. Det här, du kan ta fram din kamera. Det måste vara candid. Den är där nere. Så, är det fin nu? Är det presentabel? Mina följare. De älskar dig Vera. Skaffa en YouTube. Nej. Jag kan inte säga. Jag förstår inte om man pratar med kameran. Jag tycker det ser ju bara skratta kameran. Nej, bara. Jag vet inte heller fortfarande. Men det börjar ju 23 sånger. Det skulle göra det så roligt att jag slutar nu. Men du skulle ju fucking göra en outfit. Men jag visar ingen outfit. Men det är inte sagt, du måste säga vart den kommer ifrån. Other Stories. Aha. Och den finns på riktigt, den släpptes förra veckan. Fin.
Och byxor? Byxorna är från Nike när de suger, jag har redan visat det. Men det, de ser ut som att de inte går, eller de går typ inte att stänga helt. De är för små eller? Nej, det är bara att jag kan inte, jag hade jättegärna. Det där är något fel. Ja men de har alltid varit så, de är... Nej, det här får inte vara med. It will! Stopp! Jag måste ha... Stativ! Oh my god, vad är det som händer? Typ this. Nej, DIY, DIY! Same one. Everybody get in your position. Istället att spela in här är en typ. Nej. Det är därför det är one. And listen. Hur kommer det bli så fel? Jag älskar mig. Varför är det så? Vill du dricka? Jag tror jag filmar en liten kuk! Okej, hörni, vi är på väg hem från klubben. It was fun where it lasted. Oj, vad dåligt. Det blev inte så mycket bättre nu. Jag har min kavaj som skydd för det regnar som in i helvete. Och jag ska gå till McDonald's. Who would have guessed? Så trevligt med regn. Så där är det värsta jag vet när jag är bakis. Att vi måste fucking mala vårt eget kaffe för att göra en kopp kaffe. Alltså jag vill så gärna ha en mocha master och vanligt jävla malt kaffe. Men det här är så vi gör det i det här hushållet för nu. Paul har varit så gullig och köpt 2 stycken juicer från Wild in the Moon till mig som han tänkte att jag behövde idag. Jag har även min ananas från min Happy Meal igår kväll här och väntar på mig. Så bra, jag tänkte nog ta den här. Känns som något jag skulle behöva idag. Spenat, päron, dundruvor, citron, spirulina, jag har ingen aning om vad jag säger sist där. Gott, lite citronkaka. Perfekt frukost. Hela jag är så trött idag som man kanske förstår, men min pojkvän skrev till mig nyss och bara, nej, jag frågade honom vad ska vi göra ikväll, typ vad ska vi äta ish, och han bara karaoke med 12 pers klockan 22. Jag bara, va? Men ja, så det ska jag göra ikväll. Men jag hade mycket hellre ätit pizza och kollat på serier, men det kommer säkert bli jättekul. Jag tänkte dock avsluta den här vloggen här, men jag kanske börjar en ny om jag orkar med karaoke ikväll. Och sen imorgon har vi julmiddag med mitt tjejgäng här hos oss. Så att det kanske jag också filmar, vi får se. Men liksom i en till vlogg. Men jag hoppas att ni har gillat den här vloggen, den tar slut nu. I sådana fall får ni jättegärna en tumme upp, kom ihåg att prenumerera på min kanal. Kom ihåg att följa mig på Instagram, på TikTok. Så hörs vi i nästa video. Puss! Wish me luck på karaoke.